Ja, nu tänkte vi gå igenom lite kort hur man ställer in de här fjäderbläcken på 240 mm kopplingen. Det man får göra då är att det är understa bläcket då, som vetter mot svänghjulet, får man böja ut lite mer. Så man kan böja ut dem lite försiktigt med en tång eller en skruvmejsel. Sen kan man lägga på dem på svänghjulet så här. Så tar man ett vanligt bladmått. Så kollar man att man har, ja, 0,4 ungefär och går runt. Och sen då kan man då känna att då ska ju lamellen gå fritt här. Sen då i takt då med, och det är för att den inte ska ligga och dra. Sen kan man ju känna bara genom att trycka lite, då märker man att här börjar det ta stopp. Här börjar det ta stopp, här ska man inte behöva ta i mycket som helst. Utan man kan ju använda sig av ett bladmått och så böjer man till då så att det ser bra ut. Sen kan man ju titta från sidan också under och se att det är bra. Men om man ställer in de här sex bläcken lika. Sen är det likadant med topfloaten då. Topplamellen då. Den kan man också kolla igen skillnaden här mellan den och pucken då. Och så kan man lägga på floaten här igen. Och då vill man ju också att lamellen ska gå fritt. Nu ska vi göra så där ska det vara. Så. Och då vill man att lamellen ska gå helt fritt. Och då kan man också känna här. Och då får man ju inte ha för stort. Så 0,4 är ganska okej. Okay. Så trycker man till här. Då märker man här tog det stopp. Börja ta i. Ja, då kanske den här var lite spänd den här. Och är den lite spänd där, då trycker man ihop den där lite med tummen bara. Så. Och så testar man igen. Så det känns bra. Så. Och då känner man att det, så man ställer in de här då. Som blir liksom rätt tryck då. Och då får man ju en tyst koppling.